Hur tycker du att det här har varit då? Det har varit ett väldigt bra läger. Trevliga människor och bra fotbollsspelare och väldigt bra planer och hotell och sådär. Så det har varit riktigt bra. Ja, du har ju varit med lite U21 och ungdomslandslag sådär, men det är ju ändå lite nya namn. Hur är det att komma till något sånt nytt då, på så här kort tid då? Det är klart det är lite spänt och sådär i början. Och det är liksom det nya ledare och ja, som du säger, lite nya spelare. Men det är jäkla skönt gäng, så att det gick väldigt fort att komma in i det. Och nu hänger man med lite olika personer varje dag, så att det är jätteroligt. Är med den informella ledaren här i laget? Det är svårt att säga. Erik kanske får nog säga. Okay. Han får nog ta den. Han är lite majestätisk sådär. Nej, egentligen inte, men han får ta den. Okej, men är det någonting du ska fråga om sådär, något nytt? Då? Går du till honom eller går du till Johan Elman då? Eller? Då går jag väl till Johan, det tror jag. Det gör jag väl. Då ser du annars på den konkurrenssituation som finns på din position. Inte bara i det här landslaget utan kanske framförallt U21-landslaget. Det är ganska många mittbackar. Ja, det är det verkligen. Det skulle bli vänsterback. Ja, då hade jag nog inte varit kvar här, tror jag inte. Men, nej, det är klart, det är jättetuff konkurrens. Men det är väl bara bra för både för oss och för landslaget. Man får jobba hårt varje dag och visa Erik och Håkan att man vill spela. Och förhoppningsvis så får man det också, och då utvecklas man som spelare också. Vad tror du om dina möjligheter att få en plats i den trupp som är U21-truppen här i sommar? Jag hoppas att de är goda, de chanserna. Jag har ändå varit med ganska mycket i kvalen här och kanske inte spelat så mycket, men jag har ändå varit med i truppen. Så att, jag har väl goda förhoppningar att följa med där, och det är väl ett av de största målen jag har den här säsongen också. Hur mycket kontakt har du med din brorsa i Turkiet? Vi har mycket kontakt. Speciellt nu under denna veckan. Han skriver och frågar hur det är och hur det går. Och jag tänkte, han är ju gammal landslagsräv, minst sagt. Han har varit med väldigt mycket. Mm. Har du frågat honom lite innan hur ska man bete sig? Hur ska man göra? Nej, det gjorde jag inte. Vi pratade mer allmänt om livet, om fotbollen och sådär. Men inte hur jag skulle bete mig, det klarar jag nog själv, tror jag. Det är ju ändå storebror. Jo, det är det ju, men jag kan inte alltid lyssna på han. Då får han för mycket luft. Nej, men det är klart att han har goda råd och sådär. Men inför den här samlingen har varit ganska lugnt. Han har varit på semester och så innan, så att försökt hålla mig undan från han också, så han får sin semester. Det som väntar i Finland nu i den här andra matchen. Vad kände du när du såg matchen mot Elfenbenskusten när du satt på bänken? Första halvlek var det var ganska tufft. Det var mycket försvarsspel för oss och vi föll väl hem lite väl mycket kanske och kom inte riktigt till dem. Sen i andra halvlek så går vi ut och verkligen visar att vi inte är där bara för att få vara där liksom, utan vi tar för oss och får även lite anfallsspel och gör två väldigt fina mål. Så att andra halvlek ska vi vara väldigt, väldigt nöjda med, tycker jag. Lycka till imorgon. Tack.